Välkomna ska du vara till ytterligare ett flimmerduo. Jag sitter precis som vanligt här med Anders Hesselbom. Hej Henrik Andersson, jättekul att få vara tillbaka igen. Ja, vi hade ju en liten planerad paus här förra veckan, ja. För att du var helt enkelt iväg med din familj och umgicks. Ja, Öland tror jag det var. Du tror att det var det? Ja. Det men såg ut som det. Ja, alltså, var Långe Jan där? Långe Jan var där. Ja, men då var det. Jag var i Långe Jan. Alltså, det handlar ju snarare om att vilket tillfälle vi pratar om snarare än att ja, det är bara allting blandas ihop i en stor så. Ja, men det är ju så. Ju äldre man blir desto mer av en grå dimma är det man har kvar i huvudet. Mm. Alltså. Ja, det är som det. Ja. Och apropå grå dimma. Den här gången har vi tittat på jag skulle vilja säga att en rysare snarare än någonting annat. Ja, den här har ju marknadsförts som en skräckfilm, men jag kan inte säga att den är liksom. Men annars sedan, genren har ju utvecklats. Det här är ju snarare en film några som försöker hålla det lite grann på halster, så att säga. Den har ju några jump scares för att hålla liksom spänningen uppe, ja. Så. Men vi ska gå in på det mera noggrant. Vi har tittat på Witchboard från 1986. Ja. Och tydligen så, DVDn som jag har är ju tydligen en lågbudgetutgåva, för det är ju alltså i huvudrollen Tony Katain, fotomodellen som var gift med sångaren i Whitesnake, David Coverdale. Mm. Och på omslaget är det en random tjej. Ja, det där så är ju någon annan. Och jag antar att det är Anchor Bay som har gett ut den här. De har säkerligen fått en hel del skit av det här. För att det finns alltid fans av en film som alltid blir arga på när det dyker upp alternativa omslag på saker, ja, och ting. Ja, och jag undrar om det här tangerar till det här som vi har pratat om, att man gör flera omslag för att få hyllplats. Större chans att någon tar dig på slump. Mm. För det här är ju en lågbudgetfilm, men det är ju så med skräckfilm att skräckfilmer är ju lågbudgetfilmer generellt. Du behöver i vanliga fall inte så jättemycket pengar för en skräckfilm. Utan det gäller ju bara att skriva ett manus som är pass smart att det utspelar sig på platser som inte kostar någonting att filma på. Och sen så gäller det att lägga pengarna där det behövs, nämligen på effekterna. Eller ja, om man kanske skriver en film som inte behöver effekter, men liksom det gäller att ha effekterna och det gäller att du har kompetent folk bakom kameran mest på skräckfilmer. Ja, och alltså de få fall där högbudget skräckfilmer har producerats så har det ju blivit en ekonomisk flopp. Mm. Och i de fall där du har lyckats göra mycket av lite, som Blair Witch Project eller som alla de här liksom, så har det blivit dundersuccé istället. Därför att du behöver kunna göra mycket av lite. Mm. Gör en romcom så har du betydligt fler personer som kommer lösa biobiljett. Mm. Ja, men man kan titta på många filmbolag som har blivit jättestora. Mm. Men som alltid liksom har börjat ner i lågbudgetträsket för att liksom bygga sig någonting. Titta på New Line Cinema. Ja. De började med Terror på Elm Street och sen har de gjort Sagan om ringen. Ja. Det är liksom så, det är jätte. Det är så, och man kan peka ut massor av bolag som har funkat på det sättet. Mm. Anchor Bay är ju ett sånt. Det är från början ett DVD-bolag. Mm. De var ju kända för att de gav ut kvalitetsutgåvor av skräckisar, såna här fanutgåvor, plåt. Nu ska vi se. Ja, kolla, vi har ju samlingen stående här vid sidan av dem. Här har ju då en tidig samlargrej. Hellraiser i plåtbox. Mm. De gav även ut Evil Dead 2 kanske, om det var ettan eller tvåan. Och det där är bara ettan. Det här är ettan och tvåan. Det är ettan och tvåan. Och du vet, det är så här vykort och det ser så. Och jag skulle säga att ettan och tvåan när det gäller Hellraiser, det är ju de som man ska se. För trean är inte dålig. Trean är underhållande. Trean är underhållande. Sen fyran och framåt, de är rätt dåliga. Jag tycker det är ganska trevligt att se dem också. Men det som är filmhistorien när det gäller Hellraiser är ju ettan och tvåan. Det är det som är stora, bra filmer. Liksom. Ja. Mm. Och Anchor Bay då, sen gick ju vidare till att börja producera sina egna filmer. Ja. Och så vidare och alltihopa. Och det är ju. Det är ju en smart grej att börja i skräckfilmsträsket. Ja, ja. Har du dessutom då som de rättigheterna har givit till exempel Evil Dead, ja, då kan du räkna med att folk kommer att köpa den. Oavsett hur många utgåvor det redan finns på marknaden så kan du alltid återutge Evil Dead. Exakt, och skräck är således alltså ett bra ställe att börja på i och med att du kan göra bra film med små medel. Och
Vilka var det som gjorde egentligen den här från början? Vi ska väl nämna under tiden Henrik studerade här att även det här blev ju en filmserie. Mm. Och de bytte väl ut skådisen och bara liksom gjorde more of same utav det här. Att de har inte jättemycket med varandra att göra, tvåan till ettan. Kanske någon referens tillbaks bara. Men att... Jag har ingen koll direkt på uppföljarna, men det var ju Witchboard, Witchboard 2 och Witchboard 3. Och sen så har du spin-offen Witch Trap. Ja. Det här är första gången jag ser den sen... säg 1990 på VHS. Ja, okej. För att jag hade en tid där runt i början av 90-talet där jag tokmalde massor av skräckfilmer. Mm. Och mycket av det flöt ihop. Men jag mindes alltid Witchboard som en film som jag tyckte var bra. Ja, jag ska bara nämna tvåan. Jag tror att de körde samma koncept, att de tog en random fotomodell och satte i huvudrollen där. Jag tror att filmen bärs väl lite granna upp av att det ska vara någonting fint att se på för tittaren här. Men annars brukar ju tvåan vara full av klipp ifrån ettan också för att fylla ut. Mm. Nej, det var väldigt lite av det i tvåan. Men jag tror att anledningen till att jag ville se den här var väl också att jag såg den back in the day på VHS och tyckte att den var liksom bra, en intressant film. Sen har jag sett den här ett par gånger totalt. Mm. Därför att jag tyckte det var så pass intressant så att jag ville se om den. Men innan vi går in på storyn så vill jag bara säga att, alltså, låt oss vara ärliga. Filmen börjar jättebra. Det känns som två filmer i en, det här. Att halva filmen är spännande och bra och genomtänkt. Halva filmen är, oj, nu måste vi knyta ihop trådarna på något sätt. Och det är bara liksom... Början är jättebra. Och jag vill också poängtera en sak, att det finns ju inga häxor i filmen överhuvudtaget. Nej, därför att det de har är ju en Ouija board, inte en witch board. Nej, precis. En Ouija board då. Varför heter det så? Det är för att Ouija board skulle ingen klara av att uttala. Och det är väl någonting de tar upp i filmen, att alla uttalar det här fel. Ah. Alla säger ju Ouija board, och så är det ju inte. Ja. Utan han förklarar ju att det här är ju då en hopsättning av franskans Oui och tyskans ja. Så att det är Ouija. Och det är en sån där som man då använder för att kontakta spöken. Och i den här filmen så är det inga som helst problem att kontakta spöken heller, utan det händer omedelbart. Och den här killen har gjort det förr, och han har alltid haft kontakt med den lilla pojken David som dog som 10-åring. Ja, alltså, jag ska bara säga, anden i glaset är ju det motsvarar ju anden i glaset. Ja, precis. Exakt så. Han kontaktar David, och jag tror att det som jag tog med mig från det var ju att nuvarande pojkvännen till stjärnan, som då spelas av Tony Kitaine, är ateist och skeptiker. Mm. Och ex-pojkvännen är det ju som tar med sig det här Ouija-bordet och kontaktar David. Ja. Och han blir ju rent av förolämpad av att inte folk tar det här på allvar. Men uppenbarligen för oss som tittar så... kontakt direkt. Liksom. Kontakt direkt. Ja, men det råder aldrig någon tvekan om det heller. Utan vi har kontakt med spöken via den här Ouija-boarden. Vi fick ju bevis också, därför att den här ateisten kan ju liksom inte hålla sig i skinnet, utan han hånar ju den här, och då kommer ju David förmodligen då att skäras under däcken på bilarna utanför, och då är ju vi som tittare, då vet ju vi att okej, det finns andar här liksom. Ja. Och då etablerar man ju även då förhållandet mellan huvudkaraktärerna på en gång. Tjejen är ihop med en kille som lider av mindervärdeskomplex. Och tjejens ex-pojkvän är ju även då den nya killens före detta bästa kompis. Ja. Och där har vi då verkligen en triangel som är intressant, och det är därför då de här som har varit bästa vänner sedan barndomen ideligen håller på och försöker snacka skit om varandra. Och man får även då en anledning till den här att den gamla pojkvännen, han kontaktar spöken, och den nya pojkvännen bara, men du, är du dum eller? Och det som var så roligt, som fångade tittarna, eller åtminstone mig, var ju det här att han, spökjägaren då, som är Vovot, ex-pojkvännen, som också då verkar vara den framgångsrika utav dem. Det är ju klart att universum kan ju inte finnas om inte Gud finns. Ja, just det. Och då svarar då den nuvarande pojkvännen, han med mindervärdeskomplex som jobbar som snickare, att ja, men då kan man
man ju lika gärna fråga vem som skapade Gud. Och så kör de den diskussionen. Och det där om det är ju... Gud har alltid funnits. Ja, varför kan då inte universum alltid ha funnits? Exakt. Det här är ju gammal grekisk filosofi som bjuder på här. Så manusförfattaren måste ju vara filosofiintresserad. Självklart, riktiga filosofer tar ju den här diskussionen på en mycket högre nivå. Och mycket mer komplicerat. Men det är ju en referens till grekisk filosofi. Ja, och det är ett mycket mer intressant sätt att etablera de här karaktärerna på. För att du skulle lika gärna kunna ha kört med den klassiska skräckfilmsupplägget och har sportjocken och du har liksom plugghästen. Men istället så får de här personerna karaktärer och att man ser att båda två faktiskt tänker på något vis och inte bara liksom jag har sport. Och det är väldigt bra för att man det enda man egentligen inte får något grepp om är ju flickvännen. Ja, som ändå är huvudrollen här då. Så det som händer med henne är ju att hon blir väl besatt i ordets rätta bemärkelse, eller snarare bildliga bemärkelse åtminstone i början, att hon vill prata mer och mer med den här David, och David börjar göra hennes små tjänster. Ställer saker och ting till rätta. Men å andra sidan så ser vi ju att kanske då att den här pojkvännen är lite grann av en konkurrent även till David. Därför att han ger sig ju på honom istället då. Och sen det som uppdagas här som gör att jag som tittare sugs in, det är ju att någonting händer, det kanske du kommer ihåg, som får ex-pojkvännen att säga, men vänta här nu, det här är inte David. Vad exakt med, var det för jag någonting? Tror att det har med hur han roterar. De har en grej som de ska göra så. Men själva spänningen i filmen då börjar ju då med att folk runt omkring dem börjar dö. Ja. Ursäkta mig. Den nuvarande pojkvännens arbetskamrat dör på byggplatsen. Och man tänker, ja men det skulle ju kunna vara så att spöket var ute efter honom egentligen. Eller så, och att han missade. Och polisen då som undersöker den här byggplatsolyckan. Vilken karaktär. Ja, han är ju bara så överdriven. Han riktar ju sina misstankar mot den nya pojkvännen på grund av att olika omständigheter. Ja. Och sen allt eftersom fler människor dör så ser det mer och mer ut som den nya pojkvännen är den som mördar folk, fast vi som tittare vet ju att det är spöken som gör det. Polisen, alltså han är sån här, han kommer dragandes med kulturreferenser och han är sån här riktig hårding. Och det är så tydligt att han ska försöka få killen att försäga sig och så vidare. Nej, så han, nya pojkvännen, utmålas för allmänheten som att det är han som är mördare. Tittaren förstår vad som händer hela tiden. Och sen sa du tvärtom, att den här anden nu då, så berättar för flickvännen då i frågan, Tony Katane-karaktären, var vixelringen finns. Och som sagt, de blir mer och mer bundis, men då å andra sidan blir ju hon mer och mer liksom indragen i att hon måste komma tillbaka till den här Ouija-borden då. Så länge vi är på den nivån så är ju filmen okej, undantaget polisen som kanske var lite överdriven då, men så länge vi befinner oss här så är ju filmen helt briljant. Inte världens bästa skådespelarinsatser, men tillräckligt bra för att man ska liksom tycka att filmen är bra. Liksom. Det jag gillade speciellt i början av första halvan av filmen är ju väldigt oväntade jumpscares. Ja. Ofta när du ser en skräckfilm så telegraferas det i förväg. Det är någon som smyger och man väntar på att något ska hoppa fram. I den här filmen så håller den kanske det lite grann på spänning. Fast det kanske inte nödvändigtvis händer någonting. Och sen kan det hända saker väldigt plötsligt. Och sen så gör de även fake-out som, som jag tyckte var riktigt bra. Vi kan ta till exempel det här olyckan på byggplatsen. Då etablerar man då att det saknas en yxa. Och jag vet inte vart den är någonstans. Och så ser man då att de sätter sig för att käka och att uppe på kanten där ligger yxan. Så tänker man, oj, nu kommer yxan ramla ner. Nu kommer yxan ramla ner. Nej, istället ramlar gipsskivorna ner. Men då så talar man lite senare om att det verkar som att någon har huggit av snörerna med en yxa. Ja, just det. Ja. Riktigt snyggt gjort, ska jag säga. Men jag låg och väntade på att han skulle få en yxa i huvudet. Men det hände inte. Istället så bara, så. Och då tyckte jag, det här var ju kul att de vände på det. Vi fick ju en beskärd del av det också innan filmen var slut. Ja, jo, precis. Sen kulminerar det ju med att de inser att de har problem. De blandar in ett medium och det var väl någon sån här vad ska man säga? Cindy Lauper. Ja, jag tänkte på hon som har en bror.
Hon som har en bror. Ja. Ja, precis. Det här måste vi reda ut. De har förnamn på J båda två. Okej, okay, ja. Kom det så kom det. Där var det. Ja, i alla fall. Och, även där så får de ju kontakt. Hon är ju också en liten rolig sidekick, för hon har psychic humor och allt vad det är för någonting. Men visst, själva seansen som hon ska ha för att prata med David, väldigt, väldigt bra liksom. De får kontakt direkt och hon blir liksom, han kommunicerar genom henne och allt. Det vill jag också säga, att det är också som i början av filmen med Ouija-brödet, det är liksom inget så här uppbygg, utan det bara, nu har vi kontakt, nu kör vi. Nu ska vi ha en seans, nu har vi kontakt. Man drar inte ut på det med massa onödigt. Nej, och jag vet inte om det är en fördel eller nackdel, men jag tror inte det behövs, därför att man är så pass inne i filmen i alla fall här. Men hade det här producerats idag så hade det ju byggts upp av att ljusen hade fladdrat lite, de hade suttit och väntat, det hade varit stillbildsklipp och så hade folk tittat i ögonvrån på varandra och sen hade det brakat igång, men det behövs liksom inte här. Och då får vi igen det här snygga liksom, när alla förstår att nu har vi problem, och då börjar till och med ex-pojkvännen och nuvarande pojkvännen börjar till och med jobba tillsammans för omsorgen om familjen och allt vad det nu är för någonting. Och då igen säger, nej, David var inte på seans liksom. Och så här, och då rätt snabbt så pekar de ju på en annan ande, och då är det såklart en person som var massmördare när han levde, självklart. Ja. Filmens problem är ju att när vi når andra halvan av filmen, ja, så är det ju som du säger, bara en rad händelser för att komma mot slutet. Det kommer inga överraskningar, och det är mer karaktärsdrivet, ja, vilket gör att det blir tråkigare, även om man är glad att folk har karaktär. Att introducera den här massmördaren tror jag liksom är början på del två, som är den ointressanta. Och för sen är den är så stöpt i förutsägbara former, att okej, okay, nu vet vem det är, okej, okay, han trakasserar, okej, okay, spoiler alert, det slutar med att hon blir besatt av honom. Och givetvis då uppstår ju då nya konflikter, eftersom när hon är besatt av en massmördare så ska ju hon mörda sin pojkvän, självklart, i alltihopa. Och jag skulle säga att klimaxen i filmen är ju att då måste för det ex-pojkvännen och nuvarande pojkvännen, som då alltså har gått och blivit ovänner genom åren, de måste liksom samarbeta, och självklart så slutar det ju då med att de blir vänner igen. Och vi har slutscenen, vi ska inte berätta exakt hur det slutar, men slutscenen när hon väl har varit besatt och alltihopa det där, ja, själva upplösningen på filmen sker där. Den scenen är inte jättedålig. Det är väl snarare när Tony Katane springer omkring och pratar med mörk röst och hotar folk med vapen. Det är väl det som jag känner, ja, kom till saken. Ja, alltså det är också det här med att okej, nu är jag besatt, då ändrar jag utseende. Ja. Det passar inte riktigt in. Alltså det passar ju en film som Evil Dead där du blir en zombie. Men istället så fick hon ett väldigt fluffigt hår och en annan smink. Och hon fick herrkläder dessutom, eftersom spöket är en man, ja, då får hon kostym såklart. Jag vill också nämna duschscenen. Ja. Hon befinner sig i duschen. Och av för någon, att hon är Tony Katane. För att hon är Tony Katane. Ja. Hon är ju förstås helt naken i hela den här scenen. Det tyckte väl hon var jättekul, antar jag. Säkerligen. Spöket drar på duschvattnet. Mm. Det är det värsta. Det är tydligen det värsta som finns. I termen på en skrik skulle det åtminstone komma rött vatten. Och ja, sådär. Precis. Ja, men även om nu vattnet är jättevarmt, så förmodar jag att hon kan, ja, försöka vrida av kranen. Det gjorde hon väl inte. Knepet, hon hade en handduk med sig in. Den hade hon kunnat lagt över duschen kanske. Istället väljer hon att vira handduken runt handen och slå sönder duschen. Men hon låst. Ja, men hon gjorde så här. Jag fick inte upp dörren. Har hon inte sett Måndag hela veckan? Det är ju bara drämma till med näven på duschen så att den vinklas bort. Ja, det skulle hon kunna ha gjort också. Den var inte släppt när hon spelade in den här, så hon kan inte ha sett Måndag hela veckan. Nej. Alltså den scenen var verkligen så här, okej, jag förstår att ni vill visa henne naken nu, men det var inte. Och varför överhuvudtaget attackerade spöket henne? Ja, men nu är det ju, jag vet inte om det är så att det har gått så pass långt. För det har ju varit den här massmördaren hela tiden. Därför att första halvan när filmen fortfarande var spännande, då trodde vi att det var David, så fick vi reda på att det inte var David. Och sen så var den här massmördaren hela tiden. Och det var väl kanske det att nu har det kommit ut, så nu spelar det ingen roll längre. Nu kan han liksom bara härja fritt. För det var ju
hon var väl portalen också, i och med att hon var så pass besatt av den här Ouija-boarden, så var det väl hon som var lätt att komma åt antagligen. Mm. Och kanske att det var det som hände i duschscenen, att han började liksom, anden började ta sig. Jag kan ju inte spökreglerna. Nej. Jag är inte spökreglerna. Spökreglerna är väldigt svåra, för speciellt i slutet av filmen då, det här är inte en spoiler, men man har oskadliggjort spöket och alltihopa det här och kastat ut Ouija-boarden, och ändå funkar Ouija-boarden. Ja. Så varför lyckades de stoppa spöket om Ouija-boarden fortfarande funkade? Vi kan också titta på, det gjordes ju uppföljare, som det förstås görs med de här filmerna. Du har sett uppföljarna? Jag har sett tvåan, men för sen så tycker jag att det är liksom... Jag tror jag har sett dem, men det minns jag inte. Det är en av de här i den stora klumpen. Jag kan ha sett alla, men framförallt så tycker jag att tvåan är en ganska schysst film. Den saknar finessen ifrån ettan. Den är en jämnare film, men totalt sett sämre film. Och dessutom så, även om de liksom fortsatte konceptet med att använda fotomodeller, så blev det betydligt mer påklätt och anständigt framöver då, så att säga. Mm. Och storyn i tvåan är att, oj, här är en annan Ouija-board och en annan situation där de hittar den. Hon har köpt ett nytt hus, modernt, flådigt, dyrt, och så på hatthyllan ligger en Ouija-board. Men de knyter ihop det till ettan genom någon krystad händelse eller någon personreferens, men det är liksom bara en helt annan film. Och det är ju som Blair Witch 2 liksom, att man knyter ihop det, men det är bara more of same, så det är det vi får se där då. Ja. Men en ganska rolig och underhållande film, men definitivt inte jämnare, men inte lika bra. Som sagt, jag såg ju den här då kan man ju säga. Har du sett den flera gånger som jag, eller har du sett den då och nu? Jag har sett den då och nu. Ja. Mm. Och när jag såg den då, så som jag minns det, så tyckte jag att det här var en bra film. Ja. Och definitivt den första halvan av filmen är en bra film. Ja. Speciellt början är uppbyggt på ett mycket bra sätt. Mycket bra. Och då tänker jag säga att det var 1990. Jag var färsk på skräckfilm. Jag såg mycket skräck, jag såg mycket ryser. Det var liksom en stor blur så. Ändå stack den här ut. Och då tänker jag, varför stack den ut? Och då är det väl för det första då, det är ju inte en renodlad skräckfilm. Utan det är ju mer av en rysare. Hänger mer på stämningen. Ja, mycket drama, mycket rysare. Ja, och sen säger vi då slutet av 80-talet, det fanns inte så mycket att mäta sig mot. Idag så har vi ju sett tusen och åter tusen filmer med folk som smyger runt hörn och spöken som hoppar fram och säger bu och så vidare. Och den här filmen gör egentligen inte det. Och därför tror jag att man hade... Den slog hårdare då, därför att det fanns ingen uttrötthet av genren. Nej, men du hade en tydligare segmentering där. Den här är från 86, du såg den 90. Du såg säkert Djurkyrkogården på bio. Ja. Som är liksom ett av de få undantagen där du har en ganska påkostad skräckfilm som ändå funkade. Men kan bero på att det var Stephen King. Exakt. Där, så att säga. Och att de visste förmodligen att de hade en bra film. Ja, och Stephen King, alltså när man ser det namnet på en film så brukar man tänka att filmen är kass. Mm. Men Djurkyrkogården var just tvärtom, den var ju smashing. Den var ju så otäck och så bra så att det var helt... Och då har man sett den på bio. Och då måste man ju ha lite lägre förväntningar, för lågbudgetskräck är så här, precis som under 90-talet och precis som idag kommer de ju ut i löpande band, Annabelle och allt vad de heter. Mm. Men den här tävlar ju med dem. Den här tävlar ju liksom inte med Djurkyrkogården. Så man måste ju tänka på att det ska vara lite segmenterat. Hade man förväntat sig Djurkyrkogården och sett den här, då skulle man ju bli fruktansvärt besviken. 86 ändå, då har du är ju mitt i, vad blir det då? Fredag den 13 del 6. Ja, då har man kommit en bit, för det var ju tidigt 80-talet. Ja, och då har du ju en slasher trötthet på det sättet att till och med slasherfilmernas slasherfilm gör en komedi. Ja. Och därför så tror jag att det här också funkade bättre, just på grund av att den är inte cheesy. Nej, den är inte ironisk på något sätt. Den här comic reliefen med hon. Ja.
Det är ju inte gjort den, för att det, idag sticker det ut jättemycket. Mm. Det, då var hon förmodligen bara, åh vilken hipp karaktär hon är. Och nu exakt. Är det bara så här, holy shit. Hon lyssnar säkert på hiphop och alltihopa. Ja. Liksom. Hon var en hipp karaktär. Men det var ju ett komiskt inslag som var helt oironiskt. Att det skulle ju bara vara en rolig karaktär. Men det finns ju ingen distans till ämnet som de avhandlar. Utan de tar ju det här ämnet på blodigt allvar. Och det är ju till filmens styrka i början, men det är också därför som det är till filmens stora svaghet när det inte liksom går hela vägen i slutet. För nog är det så att manusförfattaren måste knyta ihop filmen och dra till med några klichéer och pastischer för att få slut på elen. Mm. Liksom. Har en stark början och sen bara, ja, för att få ihop det här så måste jag. Ja. Men det måste väl ha blivit en så pass stor succé så att det var värt att använda varumärket för att släppa en tvåa. Men i och för sig, vi har ju sett exempel på filmer som har floppat och ändå fått en tvåa, eller för att de har åtminstone ett känt varumärke idag. Ja, plus att de vet att det här, man sänker budgeten en viss mängd för man vet att man kommer dra in mindre än den förra filmen och så vidare. Och ändå alltid ligga på plus. Ja. Men just den här scenen med... ja, svag spoiler, det här mediumet hon dör. Mm, mm. Hela den scenen när hon är hemma hos sig och spöket kommer. Mm. Var mycket influenser från Evil Dead 2 där. Mm. I kameraföringen speciellt och vinklar. Ja. Liksom så. Och jag tror till och med att man imiterar det här själva andens ljud. Ja. Det här rrrm, så, som är i Evil Dead-filmen, när man får följa det med kameran. Så. Och det är väl lite en tribute skulle jag kunna tänka mig. Men då, om de nu, filmmakarna var väldigt inspirerade och tagna av Evil Dead 2, så vill jag säga att de har ju visar ju enorm återhållsamhet i sin egen film. Ja, men just den scenen du pratar om, jag kopplar aldrig några referenser till Evil Dead 2, utan jag lyssnar på att du säger det nu och kan köpa att det var så. Vad jag däremot noterar var ju att specialeffekterna i just den specifika scenen var ju väldigt trovärdiga. Mm. Hemskt snyggt gjort. Och det är ju alltså en scen där hon faller ut genom fönstret och så blir hon spetsad. Hemskt snyggt gjort. Och det finns ju en annan fallscen som dyker upp mot slutet, och det var ju så här liksom, man ser att kameran stannar in när den närmar marken och det är green screen och ja, det var riktigt dåligt gjort, och till och med min kära sambo reagerade på att vad fan är det här för skit. Och då har vi nyss sett den här scenen där mediumet dör som var väldigt snyggt gjort och trovärdigt gjort, och sen bara nej, har ni tröttnat killar liksom. Ja, det var intressant att hon dyker upp i filmen och dör liksom inom spannet av, känns det som, 5 minuter. Nu är det ju längre så, men hon, liksom, det är verkligen bara in ut mitt i filmen. Jag känner ett medium, seans, här kommer anden, kör hem mig. Okej, jag kör hem dig, jag är hemma. Och nej, här är också ett spöke. Ska vi drista oss till att betygsätta den här filmen? Ja. Vem har valt filmen egentligen? Jag tror att det var jag. Det var ditt förslag, tror jag. Det har blivit så att du är lite ängslig när det gäller att välja film. Så jag brukar säga, men då kör vi den här. Och har inte du något bättre att komma med så får du ju finna dig i det. Men hade vi någon regel om välja och börja med tuppar? Jag tror att den som vi brukar köra, den som har valt filmen, är den som får betygsätta först. Men jag minns inte vad vi gjorde förra veckan heller. Så. Men jag kan börja, i vilket fall. För att jag tror att jag kommer ha en annorlunda betygssättning än dig. Åh fan. Eller oj menar jag. Oj. Vi vill inte vara adult rated här när vi använder fula ord. Jag känner mig snäll idag. Ja. Så jag ger det här en 3. Ja, jag ger den också en 3. Motivera din 3 då. Jag motiverar min 3 med att den har en väldigt stark början. Mm. Jag motiverar den med att den filmen som helhet är, det här är något som vi också nämner, man blir inte arg på filmen. Nej, kanske att man tänker, ja men ta slut, jag vet vad som kommer att hända, ta slut. Det var lite så. Men den är också, den var väl 1,35 i den stilen. Så. Liksom. Så det är inte så farligt på det sättet. Men man känner definitivt av mot slutet att det börjar sakta ner. Ja. Och det till filmens negativa liksom betyg för det. Skådespelarmässigt
Det vinglar fram och tillbaka. Det är tillräckligt bra, det är inte lysande, men det är tillräckligt bra. Men samtidigt vill jag sätta den här i kontexten av en rysare från 1986 som var väldigt framgångsrik också. Och där tycker jag att den har stått emot samtida skräckfilmers tendenser väldigt bra. Och det hyllar jag filmen för. Att den har, den gör fake-outs som är bra, den gör väldigt oväntade hoppskrämslar och du har, man överdriver inte med effekter. Det finns nästan inga effekter i filmen egentligen. Nej, den som vi nämnde var ju dessutom riktigt, riktigt bra. Det fanns ju dålig på slutet, men den som vi nämnde var ju riktigt bra. Sen i övrigt är det inte så mycket effekter, utan och så det, lite det, men bra. Det är ett habilt hantverk. Det är inte bra hantverk, det är inte dåligt hantverk. Efter att man har sett filmen så känner man inte att gud vilken bra story, utan snarare när man drar in den här, när hon förvandlas till skurr, eller ja, den här demonen och alltihopa där, då känner man att det här är lite dumt. Ja, för det var väl det sämsta. Och jag skulle ju säga att skulle man betygsätta andra halvan så skulle jag ge den en etta, men i och med att även där finns det ljusglimtar och i och med att första halvan är ju en fyra liksom, så jag måste snitta på en trea där alltså. Det är tillräckligt bra när det är bra, och även om det är riktigt dåligt när det är dåligt, så finns det liksom. Och de här killarna har vettiga karaktärer. De här killarna har vad man känner är ett realistiskt förhållande till varandra. Och även om det blir lite så här, nu är vi kompisar igen, så känner man ändå att båda två har personligheter. Och frågan är om det skulle lyfta idag att men så ska de här två som har varit vänner men som nu är fiender sitta och ha en filosofisk diskussion. Undrar hur många manusförfattare som skulle skriva det, och undrar hur många regissörer så bra idé. Den här inspelade sig åt mig. Den här spelades in innan fördömningen påbörjades. Ja, precis. Fördömningen är ju en sak. Sen har det ju också det där att jag tror att många filmskapare känner en press på sig själva att göra en modern film. Ja. Och en modern film har ju, tekniken har gett möjlighet till att göra så pass häftig film att du måste göra häftig film. Men du har ju också iPhone-aspekten, att filmen ska hålla även för de som tittar bort och kollar likes och sen fortsätter att titta. Filmen ska hålla för det. Och det behövde man inte tänka på då, därför att de som till exempel läste böcker på 80-talet, då sa nej, jag läser ett par sidor i min bok och sen fortsätter jag titta på filmen, så ska jag ändå förstå. Man tog liksom inte höjd för det. Nej. Men idag så måste man ju ta höjd för att personer faktiskt engagerar sig åt annat än att titta på filmen, och de ska ändå ha behållningar. Ja, och nu är vi dessutom i streaminggenerationen. Ja. Du kan inte räkna med att folk sitter på bio och är tvungna att uppmärksamma på filmen. Jaha, nej men då har vi ju en trea rakt över på Witchboard. Och det är kul att vara överens för en gångs skull. Brukar det vara så stor skillnad? Nej, det brukar inte vara. Det brukar vara nyanserna. Vi brukar vara oöverens om nyanserna. Vi får sammanställa någon dag vad betygen har blivit här nu på. Eller så rullar vi bara på. Ja, vi rullar bara på. Vi återkommer igen om två veckor. Stort tack. Skål. Skål.